också. Jag önskar att jag kunde åka bil. Jag står och klappar på bilen så länge, men du får åka bil för du är 16 och grattis på födelsedagen! Grattis Nora! Grattis Nora, puss på dig. Nora, grattis på födelsedagen. Kul att du får fira den med Harry and the Potters. Hej Nora, grattis på 16-årsdagen. Hej Nora, grattis på 16-årsdagen. När du är 16 nu så kan du göra sånt här roligt. Yes! Nej, fan dumma biljävel. Från och med idag så får du göra en sån här. Kul för dig. Du får ha världens bästa födelsedag och du kommer ha världens bästa år av 16-årighet. Allting som det innebär. Vad det nu är för något, bilkörning kanske. Välkommen till 16 år. Jag hoppas att du har en väldigt, väldigt awesome födelsedag för att du är också väldigt awesome. Det är trevligt för att du kommer fira denna födelsedag med mig och Klara på Harry and the Potters. Och det är awesome. Det här var Örebro gymnasiet. Och du träffar säkert massor med nytt härligt folk och gör massor med roliga saker. Men i övrigt så händer inte så mycket mer. Men det är kul här. I mellanåldern. 16 is awesome. Egentligen skulle jag kunna ta körkort nu och köra bil så. Men det har jag inte gjort. Men jag kan övningsköra och det kan du också för du är 16 år och då kan man göra det. Och det är väldigt roligt måste jag säga så att... Du kommer ha roliga år framför dig nu. Men du får i alla fall övningsköra. Tut, tut. Okej, Nora. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Så här får du alla olika hjärtan jag kan komma på att göra. Nej, det har jag redan gjort. Förhoppningsvis kanske det går lite bättre för dig än för mig när du kör bil. Grattis på födelsedagen. Jag älskar dig. Och jag hoppas du har en riktigt bra dag då. Jag älskar dig jättemycket och grattis på födelsedagen. Puss Nora. Grattis på födelsedagen. Jättegrattis. Du är fin. Puss. Tycker om dig. Puss. Det hela är en fest av awesome. Så grattis på den awesome födelsedagen. Grattis kära vän. Puss puss. Så du är bra. Du är en väldigt bra person. Som sagt, jag älskar dig. Och du kommer bli en jättefin 16-åring. Ja. Puss. Grattis Nora. Du får köpa energidryck också. Oh. Ska jag köra hem då? Nora, nu kör vi. Akta bilen. Nu kör vi. Det är bra att du ja, nu kör vi ut här.